Ja, då är jag på vinterresa långt bort från kylan och jag börjar i Bangkok. Och jag börjar med resans första Cappuccino i närheten av Nana-stationen där jag bor. Och första middagen i Bangkok blir som vanligt en wienerschnitzel på German Old Beer House som ligger på Sukhumvit 11. Och snitsen går på 110 kronor med en öl. Och Sukhumvit 11 är en lite dyrare gata med många hotell i lite högre klass och pris. Här finns även många barer. Bangkok har 8,5 miljoner invånare i centrala stan och 15 miljoner i storstadsområdet. Hemma i Siekasjärvi är vi också 8, men inte miljoner utan bara 8 invånare vintertid. Och nu när jag är här minskade invånarantalet med 15%. Bangkok är en fascinerande stad med dess puls och även där ligger Siekasjärvi i lä. Och nu är jag på väg till gatan med en massa musikbarer. Staden ligger 4 mil norr om Thailandsviken in till floden Chao Phraya och ligger endast 5 meter över havet. Här har vi då musikgatan Country Road. Och här är det livat ända till morgontimmarna. Nästa dag tar jag BTS Skytrain till floden Chao Phraya och där vidare med båt längs floden. Skytrain kostar endast 18 kronor till floden och är det bekvämaste sättet att ta sig fram på. Även båtturen är billig, endast 10 kronor enkel väg. Och så hoppar jag av vid The Grand Palace för att ta en bättre titt på palatset. Och där innanför muren ser man palatset. Och Grand Palace består av ett komplex av byggnader
i hjärtat av Bangkok. Palatset har varit kungens officiella residens sedan 1782. Och där borta ser man floden Chao Phraya. Framför palatsets vita mur står porträttet av kungen. Och då fortsatte jag in till palatset. Till vänster ser man toppen på Guldstupan som är högsta byggnaden i palatset. Och inträdet går på 500 baht eller 160 kronor. Och efter sista säkerhetskontrollen kommer man till byggnaden med väggmålningar. Och rakt fram ser man stupan Prasiratana Sedi som är i guld, och ordet Sedi betyder pagoda. Till höger står buddhistbiblioteket Pramondorop som är under renovering. Och 2 gigantiska demoner vaktar porten till Wat Arun, och det finns totalt 12 stycken av dessa vakter. Och långa byggnaden till höger är templet Pra Ubosot som är huvudtemplet. Templets freskmålningar visar olika studier i Buddhas liv. De är dekorerade med guldplattor och glas. Detsamma ser man på fönstren och dörrarna. Templets pelare är dekorerade med mosaik och marmor. Taket är dekorerat med gröna och orangefärgade plattor. Pelarna till vänster tillhör Wat Phra Khai, som är templet av Smaragd Buddha. Templet är en av de heligaste templen i Thailand, och bygget startade 1783. I östra hörnet av palatset och på högra sidan av templet av Smaragdbuddhan ser man 8 torn som kallas för Pra Asada Masastuporna. Varje torn eller stupas har olika färger, och det restes under Rama 1-regimen. Även här står dessa demoner som vakter. Flera av dessa väggmålningar kungen, hans domstol och hans kungliga regering var placerade i palatset fram till 1925. Idag finns dessa i det Dasit palats, men Grand Palace används fortfarande för officiella sammankomster. Flertalet kungliga ceremonier och statsfunktioner hålls inom palatsets murar varje år. Och palatset är ett av Thailands största
turistattraktioner. Palatset började byggas 1782 på order av dåvarande kungen, och då flyttades huvudstaden från Thonburi till Bangkok. Och nu är det vaktombyte. Och så lämnar jag palatset och tar båten över till andra sidan av floden. Och detta är templet Wat Arun, som är Temple of Dawn, alltså gryningens tempel. Templet ligger på västra sidan av den 400 meter breda floden Chao Phraya. Och på andra sidan floden ser man The Grand Palace. Wat Arun-templet är ett av Bangkoks landmärke med dess höga torn. Och templet här har funnits sedan 1600-talet, men spyren har byggts först början 1800-talet. Smaragdbudan flyttades härifrån till Wat Phra Cave till Grand Palace på andra sidan floden år 1784. Och kungliga palatset låg på denna plats innan det flyttades till andra sidan av floden. Templets exteriör har tvättats 2017 för att få fram det som liknar de originella färgerna. Det är väl dekorerade byggnader. Bangkok har massor av palats och ungefär 400 tempel. Templet har genomgått en stor renovering under åren 1868 till 1910 och 1980 då man firade 200-årsjubileum för Bangkoks fundament. Mest omfattande restaureringen gjordes under åren 2013 till 2017 då en stor mängd trasiga kakel byttes och även kalkputs användes på ytor för att förbättra gamla cementjobb. Då lämnar jag Wat Arun för att ta båten tillbaka i Khon Siam. I Khon Siam är en av Bangkoks stora shoppingcentran med massor av lyxbutiker. Men jag ska bara handla en kopp cappuccino
Hoppsan, det blev en smaskig tårtbit också. Och efter fikat går jag till floden igen för att ta Ikons gratisbåt till SkyTrain-stationen på andra sidan floden. Bangkok är en av de ekonomiskt viktigaste städerna i Sydostasien och ett av världens populäraste turistmål. Också anländer båten bryggan på andra sidan floden. Och därifrån SkyTrain tillbaks till Nala-stationen. Och här på Sukhumvit 7 bor jag. Det är en liten gata med många barer och några hotell. Och här på Atlas hotell bor jag för 250 kronor natten, men utan frukost. Och nu är det dags för lunch i ett behagligt klimat runt plus 33 grader varje dag. Och lunchen går på 105 kronor med en öl. Tuk-tuk måste man ju åka när man är i Thailand. Ja, man kan åka båt mitt i Bangkok längs kanalerna. Stadsbilden är mycket varierande med moderna skyskrapor, kåkstäder, palats och tempel bland om vartannat. MBK och Siam Center är två andra stora köpcentren. Thailand är fortfarande billigt fast priserna har gått upp även här. En stor öl i glas går på 47 kronor och en liten öl för halva priset på det här stället. Och nya skyskrapor växer fram och även flera nya takbarer. Och nu hoppar jag fram i tiden då jag varit i Australien nästan 2 veckor. Och nu på väg till norra Thailand och till Chiang Mai. Och här ska jag bo 3 nätter. Och rummet går på 420 kronor natten men utan frukost. Hotellet ligger på en tvärgata mellan 2 huvudgator. Och här på huvudgatan hittade jag ett trevligt ställe för en cappuccino som går på 20 kronor. Det är behagliga 32 grader även här i Chiang Mai som ligger i norra Thailand. Och här finns många aktiviteter i bergen in till staden. Ja, det har intressanta ledningsdragningar, ett virrvarr av kablar, men det fungerar. Och templen, det finns överallt i Thailand. Och huvudingången
vaktas av 2 singa som betyder lejon. Detta är buddhistiska templet Wat Phra Singh. Templet ligger i västra delen i centrum av Gamla staden. Wat Phra Singh är den viktigaste templet i Chiang Mai och även en av de attraktivaste templen med en vacker trädgård. Och när man går in i dessa templen måste man ta av sig skorna. I templet finns en viktig buddha-staty som gett namnet till templet. Bygget av templet startade 1345 och flertalet andra byggnader på tempelområdet kom till några år senare. De guldförgyllda stuporna står på en vit tvättade mur runt stuporna. Templarna har genomgått flertalet renoveringar och ombyggnationer. Wat Phra Singh är ett tempel vars verksamhet är igång och munkarna bor här. Templet innehar både kloster och skola. Och strax bakom templet kommer man till muren och vallgraven som omgärdar hela Gamla staden. Och hela centrala Chiang Mai omges av en vallgrav. Innanför vallgravarna finns de flesta templen. Chiang Mai är Thailands näst största stad med 1,2 miljoner invånare. Chiang Mai betyder ny stad. Och Chiang Mai ligger cirka 70 mil norr om Bangkok och är omgiven av några av landets högsta berg. Och första dagen i Chiang Mai börjar gå mot sitt slut. No, I walk. Tomorrow. Fotorunda igen och nu står jag framför templet Wat Phan Thau. Och templet ligger nästan mitt i staden innanför vallgravarna. Templet har massor med sniderier i trä. Och huvudbyggnaden är bönehallen som är byggd på 28 massiva träpelare. Hallen är inte speciellt gammal och byggdes år 1846. Wat Phan Thau-hallen var från början Chiang Mai kungens tronhall. Skålarna tillhör munkarna
för gåvor från besökarna. Bakom hallen står guldigt glänsande stupan. Templen ordnar olika slags hobbyn för munkarna. Och i detta tempel tillverkar munkarna lanternor. Templet kallas även för lanternornas tempel. Sida vid sida står nästa tempelområde och på samma gata. Och där framme står buddhistiska universitetet. Och jag fortsätter genom området för att se på den stora stupan. Där framme ser man då jättestupan som är Wat Se Di Luang, vilket betyder templet för stora stupan eller kungliga stupans tempel. Från början fanns här 3 olika templen. Byggandet av templet började på 1300-talet när kung San Muang Ma planerade att begrava askan efter hans fader på denna plats. Efter 10 års byggande slutade man fortsätta bygget och färdigställdes aldrig efter kungens död. Templet färdigställdes först mitten 1400-talet av en senare kung. På den tiden var den 82 meter hög och 54 meter i diameter i basen. Och under en jordbävning 1545 kollapsade 30 meter av stupan. Och början 1990-talet reparerades stupan med ekonomisk hjälp från UNESCO och japanska regeringen. Och jag fortsätter promenera till vallgravens södra sida och ska följa vallgraven runt hela gamla staden. Chiang Mai indelas i 2 områden, det nya och det gamla. Det nya är utanför vallgraven och det gamla är det ursprungliga området som kung Meng Rai 1296 lät omgärda med både vallgrav och vall. Vallgraven runt är intakt och delar av muren finns kvar på några ställen. Det finns vackra gångbroar över vallgraven på varje sida av gamla staden. Och hungrig blir man också. Och här innanför östra vallgraven finns många barer. Kycklinggryta i curry och ris samt en öl går på 76 kronor. Då fortsätter jag igen och här finns en längre bit kvar av muren.
Och här kommer jag till porten i muren som är välbehållen. Porten heter Pie Gate, som är enda kvarvarande porten i muren. Porten är en samlingspunkt och in till porten hålls olika evenemang och marknader. Vallgraven är 1,6 kilometer lång på varje sida och porten ligger nästan mitt på östra vallgraven. Chiang Mai grundades 1294 och har historisk betydelse på grund av det strategiska läget där flera olika handelsrutter korsar. Och folk från Kina, Laos, Burma och Thailand har träffats och bedrivit handel med varandra. På en av tvärgatorna finns en marknad med frukt och olika grödor. Ja, här hittade jag en kafeteria för en cappuccino för 20 kronor. Och staden är känd för sin gamla kultur med många tempel och hantverk. Däribland silke, keramik och smycken, vilket gjort den till en viktig turiststad. Här i nordöstra hörnet finns det kvar en hel del av muren som står innanför vallgraven. Och här sitter en kille och fiskar i vallgraven. Ja, han ska skjuta fiskarna med en pil han har fast i en lina. Och där sköt han, men han missade. Det är inga stora fiskar. Men han säger att det äter fisken han fångar. Ja, det är bara att ladda om hemmagjorda harpunen och vänta på att en fisk visar sig. Vattnet i vallgraven är numera rent efter insatser för att rena utsläppen. Och både sköldpaddor och fiskar trivs där. Och nu har jag gått runt hela gamla staden längs vallgraven som blir cirka 7 kilometer. Och Chiang Mai är huvudstad i provinsen med samma namn. Och så går jag över till porten på östra vallgraven. Och där pågår det något evenemang. Och jag fortsätter längre österut till det som kallas för nattbasaren. Men först måste man ju ta en cappuccino. Night Bazaar öppnar klockan 18 och är öppen till klockan 23. Och här säljs kläder och hantverk samt konstverk. Och här finns flertalet restauranger. Dags för middag. Pasta carbonara med en öl som går på 82 kronor. Men de här barerna, det är öppna till morgontimmarna. Vid porten är det full aktivitet med massor av folk.
nästa morgon är jag på en dagstur till bergen. Och igår blev det 20 636 steg eller 11,7 kilometer. Och första stoppet blev vid vattenfallet Vassiratan. Fallet är 40 meter högt och ligger i Doi Intanon nationalparken. Vi fortsätter högre upp och nästa stopp blir högst upp på berget. Och detta är Thailands högsta punkt, Doi Intanon, som är 2625 meter högt. Och med bil kommer man nästan högst upp på berget. Det är bara ett par hundra meter att gå till punkten. Och parken ligger 6 mil från Chiang Mai. Och bergen här är mellan 800 till 2565 meter höga. Och vi fortsätter och går ner en bit. Och det är välordnade gångbanor för att skydda naturen. Och temperaturen här var plus 6 grader klockan 6 på morgonen. Men det har aldrig minusgrader och inte heller snö i Thailand. Och nu fortsätter vi in på en naturstig som går genom en speciell skog. Här ser man mossbelagda träd. Det är höjden som gör naturen så speciell här uppe. We have two kinds of color. Another one white over there. Både flora och fauna är speciell här, med många exotiska växter och fåglar. Här finns 360 olika fågelarter. Nationalparken bildades 1954 och är en av 14 nationalparker i Thailand. Idag är parken 482 kvadratkilometer stort. Och parken börjar på 800 meters höjd i bergen och upp till högsta toppen på 2565 meter över havet. Och vi kör neråt en bit och kommer fram till ett tempelområde som ligger på 1200 meters höjd över havet. Och här har man installerat rulltrappor som tar en upp till pagoderna. Här på andra kullen står den andra pagoden,
av tvillingpagoderna. Och det här är första pagoden som byggdes 1987. Och runt pagoden har man anlagt en vacker trädgård fyllt med vackra blommor. Första pagoden byggdes för att hedra kung Bhumikols 60-årsdag. Också här ser första pagoden ut invändigt. Och där på andra kullen ser man den andra av tvillingpagoderna. Och även hit går det en rulltrappa. Och även på denna kulle är det anlagt en vacker trädgård med många och stora blommor. Och här uppifrån har man en fin utsikt över västra sidan av parken. Och andra pagoden byggdes 1992 till ära för drottning Sirikits 60-årsdag. Också här ser andra pagoden ut invändigt. Och vi kör neråt igen och stannar vid en marknad in till vägen. Och i Thailand har man fint förpackade varor. Och nu har vi förflyttat oss igen till en liten by. Och här ska vi inta lunchen. Och husen bygger man på pelare, så då har man förråd och plats för djur under huset med skydd för regn. Det är en typisk by i asiatiska länderna. Ja. Good one, yeah. Och efter lunch ska vi ut på en 2 timmars vandring i bergen. Många minoritetsfolk bor i den här delen av Sydostasien. Och folket med den långa halsen bor här i bergen, som man också kan besöka på en dagstur från Chiang Mai.
sluttningarna ser man odlingar som byborna brukar. Jordskred har tagit en del av stigen och räcket. I bergen finns flera vandringsleder, både kortare sträckor, som denna led till hela dagsleder. Här är bra att vandra, för det är behaglig vandringsklimat här på höjden. Och här kommer vi till en av flera bäckar i bergen. I våran grupp ingår en familj från Sydkorea, 2 killar från Hongkong, en man från Holland och ett par från Ryssland. Det går upp och ner och brant uppför på vissa ställen. Men leden är väl preparerad efter alla år av vandrare. I parken finns flera vattenfall och många är rätt så stora. Klimatet och ekologin varierar i parken på olika höjder. I bergen finns flera olika typer av skog, som vintergröna molnskogar, samt blandat med en del tall på lägre höjder. Och här kommer vi till en till vattenfall, och denna är ganska stor. Det är välordnade broar och spångar efter leden. Alla står och tar sina selfiesar med fallet i bakgrunden. I go over a little bit. Ja, det är ju ett fint vattenfall. Thank you. Från fallet leder man vatten ner till byn och till odlingarna via dessa rör. Det är alltid trevligt att komma ut på vandring ute i naturen. Tillbaks i byn och nu en kopp kaffe eller te.
Det finns flera olika kaffesorter och även olika tesorter att välja på. Och givetvis vill de sälja lokala produkter. Tillbaks i Chiang Mai och sista kvällen här. Chiang Mai ligger i norra Thailand, 70 mil norr om Bangkok, nära gränsen till Burma och Laos. Nästa dag flyger jag söderut igen till Bangkok med övernattning och tidigt nästa morgon vidare söderut. Och då hamnade jag här på ön Koh Samui och i staden Samui. Här ska jag bo på Kombo Beach Hotel, men jag får inte rummet förrän klockan 2. Och klockan är bara 8 nu. Ja, då får man gå ut på stan för att skrota tid. Ja, då kan man ju studera pojkarna som håller på att gjuta golv. Ja, det fungerade här också. Även några flickor ska jobba med gjutningen. Här renoverar man, men här står fortfarande även tomma hus på grund av pandemin. Koh Samui har cirka 50 000 invånare på hela ön och har fått smeknamnet Kokosnötsön. Koh Samui är med sina 250 kvadratkilometer Thailands näst största ö. Ja, det blev en tillfika i väntan på rummet. Och nu fick jag rummet och här ska jag bo uppe på 3:e våningen. Oss ungdomar placerade alltid upp flera våningar utan hiss. Samma var det i Chiang Mai. Och rummet går på 650 kronor natten, inklusive en bra frukost. Och där nere ligger poolen och stranden. Och ön är en av Thailands mest populära resmål med cirka 2,5 miljoner turister varje år. Och efter 3 veckor på resa toppade jag tårna för första gången. Och det som är bra på ön är stranden Suveng Beach, som är bra att promenera på och är rätt så lång. Och ön är känd för sina fina stränder och sitt rika utbud av nöjesliv.
På öns inre delar finns berg och vattenfall med badlaguner. Och i andra ändan av stranden gör jag ett stopp på vätskedepån innan jag vänder tillbaks. Och en cappuccino på stranden smakar ju utsökt. Och dags för lunch som jag tar på hotellets bar, där även frukosten serveras. Och efter lunch är det dags för en kaffe, så jag går upp till huvudgatan för att söka mig en cappuccino. Och tillbaka på hotellet och poolen. Och på kvällen går jag ut på stan för att inta middagen. Och här finns gott om restauranger. Det är lugnt i barerna än så länge, men om ett par timmar är det fyllt med folk. Och nu kurrar magen, och här kan man äta en stek utan att bli ruinerad. En stek med en öl går på 140 kronor. Och här har vi Thailands egen Huja. Ja, svenska Hujas pappa var också här i Thailand, som jag känt en lång tid. Men först nu fick jag veta att han var Hujas pappa. Ja, det är nu på kvällen som Sjövängstaden vaknar. Och det är bra musik i massor av barer.
så är det dags för natti-natti. Ny dag och promenad på stranden. Ja, det finns inte så mycket annat att göra på en strand. Eftersom jag aldrig solar. Nice monkey. Is it Thailand monkey? Yeah. Yeah, Thailand monkey. No. Thank you. Och till vätskedepån igen, där en öl går på 32 kronor. Och på tillbaka vägen en cappuccino som går på 38 kronor. Och lunch på hotellbaren som går på 89 kronor med en öl. Och efter det upp på huvudgatan igen för att fördriva tiden. Och thailändsk pannkaka är ju lockande. Ja, en måste man ju smaka på. Where are you from? Sweden. Sweden. And you? Burma. Are you Burma? Yeah. You go, Yangon? I have been there, yeah. Ja, den blev lite väl kladdig med för mycket choklad i. Och på det en cappuccino och dagen är räddad. Och tillbaks på en barfota strandpromenad igen. Och tillbaka på gatan för middag. Ja, här transporterar man järnbalkar och reglar med en hel del överlast. Ikväll är det thai-boxning som är riktigt underhållande med musik och ritualer. Och inträdet till boxningen går på 1500 baht, som är 480 svenska kronor. Och några knockar blir det alltid. Ladies and gentlemen, after referee stop the fight on round 5, we have the... Sen får man posera med segrarna, som här med amerikanen. Ja, en Volkswagen-buss har blivit en rullande bar. Ny dag och frukost på hotellet som ingår i rumspriset. Det är lugnt så här på morgonen. De flesta sover ännu. På morgonen är det högt vatten.
strandpromenad igen för att fördriva tiden med. Och fram till vätskedepån igen för att ta en öl. Så då har priserna åkt upp även i Thailand, men fortfarande är hotellen billiga och även att äta på restaurangerna. Och upp på gatan igen för en cappuccino. Och här ingår skorpor och dipp för 34 kronor. Och sen tuk-tuk till flygplatsen. Och 4 dagar på en badstrand räcker gott och väl. Och på plats på Koh Samuis mysiga öppna flygplats. Och en regnskur drar in över flygplatsen. Där kommer mitt flyg till Bangkok för en natt. Och nästa dag hemresa för att börja lasta ark och skoter för Rautas premiären.